Hej och välkommen till mig på Willys här på JOV Marketing. Vi ska gå igenom lite olika funktioner på spegling. Och vi ska börja i Part Design och tillverka en liten detalj. Vi kommer att flytta över till Part Workbench där vi ska spegla produkten och sen tillbaka till Part Design och fortsätta arbeta med den. Och nästa alternativ är att vi ska passera via Draft Workbench och sen tillbaka till Part Design. Vi ska också titta snabbt hur man kan spegla då i Part Design. Där finns det lite begränsningar, men det finns en liten workaround att dela på produkten där också via Part Workbench. Lite omständigt, men ni kommer att se när vi går igenom. Så att välkommen in, så kör vi igång den här presentationen. Då ska vi titta lite grann på de här olika versionerna eller funktionerna av spegling. Jag ska börja med att gå igenom Part Design, för det har hänt lite grann där i den nya versionen som heter då 1.0.0. Om vi tittar här så ser vi att jag har gjort en vanlig platta och jag har lagt dit en cylinder. Och den första är ju här, det är ju plattan, vi kan döpa om den till platta. Så ser vi vad det är för någonting. Och nästa är då cylindern. Så där har vi då två olika saker som jag då har byggt. Om jag nu väljer cylinder och klickar på spegling, då ser ni här att cylindern har kommit med bara där. Och det har att göra med att om ni tittar till höger så står det speglade parametrar, och där är då transform tool shapes, alltså bara den här cylindern finns med då. Om jag klickar på transform body så kommer både cylindern och plattan med. Om jag trycker cancel där och så lägger vi till en liten produkt till. Vi kan ta en liten hexagon där. Trycker OK och så klipper jag ut den. Alltså det blir ju tomt utrymme kan man säga. Man har klippt bort någonting. Och så ser vi här borta att vi har platta, cylinder och vi har en hexagon, kan vi döpa den till. Så där. Och så väljer jag då platta här borta. Mellanslag, så jag aktiverar plattan. Och så väljer jag att jag ska kopiera. Och då ser vi att han har valt bara plattan här. Trycker cancel. Och så aktiverar jag cylindern. Och så tar vi spegling. Här ser vi då att bara cylindern har kommit. Och tittar vi till höger så står det då att det är bara den som är aktiverad, cylindern. Här kan man ju välja då transform body också. Och här kan du då lägga till flera funktioner om du vill. Så väljer jag nu hexagon där. Och det är ju som sagt ett tomt utrymme som jag nämnde. Alltså finns det ingenting här. Och jag kan lägga till funktioner plattan. Och då ser vi, då vänder det på steken. Då kommer de på andra sidan. Så vi trycker cancel. Och så väljer jag då att jag ska välja hexagon, alltså alltihop. Och klicka på den. Och då är det ju transform shapes, ser ni. Och hexagon är ju ingenting, det är tomt. Och då kan man välja transform body. Och då kommer alltihop som ni ser där. Det går som sagt inte i Part Design att så att säga spegla så att de kommer ifrån varandra. Då därför jag la det här avståndet på 10 för att visa det.
Men däremot kan jag gå ner här och välj referens. Och då kan man markera de här ytorna. Vi ska ta och släcka origin. Så vi får, där tänder vi det. Och så klickar man på det. Och nu kan vi släcka origin. Så, här ser man då nästa funktion som man har ändrat. Alltså ingen större nyhet egentligen. Jag trycker OK där. Det är så här att i gamla versionen då ligger ett streck här som visar att det är 2 delar. Och då kan man gå in här inne på Mirror och titta lite grann på data. Så står det Refine True här. I gamla versionen så står det False. Och då får man det här strecket i mitten. Så vi går tillbaka till False. True ska det vara. Så, nu kommer ju då den här frågan, hur delar jag på det här då? Det var min fråga jag fick på nätet och jag ska förklara det. Det går alltså inte att dela på den i Part Design. Det finns inte verktyget till det. Utan man får helt enkelt gå in i en som heter Part Workbench. Där finns det då ett verktyg. Dels finns det spegling, jag ska visa det också med några alternativ. Men här kan man välja ett klippverktyg. Och då går man in på den här ikonen som är här borta som skapar primitiver. Klickar man på den. Och här finns det då massa olika varianter att hämta. Sfär, kon, cylinder, torus, prisma och så vidare. Men högst upp så står det plan. Då klickar man på det. Och så väljer man då, vi kan sätta 200 bara för att visa. Och så sätter vi 200 bred. Och trycker skapa. Då ser ni, då har den skapat en platta där. Och så ser man den på vänster sida. Vi ska trycka close bara där. Markera den, högerklicka, omvandla. Och så tar vi och reser upp den. Så han kommer rakt upp. Vi tar och drar den lite däråt. Och så sänker vi ner den lite grann. Så där. Och trycker OK. Vi ska ta och flytta den. Som ni ser så ligger den ju inte riktigt. Vi hade 10 mm sa vi. Plan. Placement. Position och så X. Om jag väljer 10 här så sticker den iväg ännu längre. Men väljer jag minus 10. Jag sätter minus 10. Då lägger han sig i centrum. Där. Och sen väljer man då det som ska vara kvar först. Och det som ska klippas bort. Håll kontroll nedtryckt, markera plan. Sen går man upp hit upp, det står del. Rulla ner hit ner till dela. Slice apart. Så där. Då har vi skapat 2 stycken delar. Vi går tillbaka till Part Design. Och så tittar vi på dem. Här ser ni, det ligger 2 stycken delar. Och min rekommendation är att det går att jobba med de här också. Omvandla, vi ska dra isär dem lite grann, sådär. Det går att jobba med dem. Också separat. Problemet är bara det att det krävs en body när man ska jobba med den här delen. Part Design jobbar hela tiden med del och bodies. Så min rekommendation är att skapa 2 nya, 1 och 2. Och så lägger man då slice nummer 0, lägger man in i 1:an. Och slice nummer den lägger man in i 2:an. Och så kan man markera dem, trycka mellanslag så att de är borta. Här har vi 2 stycken och då heter de Base Future. Här kan man döpa om. Så vi döper om den där till, bara för att visa, vänster. Och så tar vi nästa.
högerklickar, döper om till höger. Så vi får nya namn på dem. Och nu kan du då, det jag ska säga också, när du flyttar de här in i kroppar så kryper de ihop igen tillsammans. Så då får man dra isär dem igen, eller om man inte vill göra det. Men vi gör det bara för att visa lite grann. Body 1 omvandla och så flyttar vi isär den lite grann sådär. Och nu kan du jobba med dem separat. Markera den. Det är viktigt här att du har rätt body aktiverad för att kunna jobba med den. Så ska du jobba med den här, högerklicka, aktivera body så att den är aktiv. Markera den och så lägger vi en sketch. Och då kan man ta en liten slott bara för att visa här. Så. Och så kan vi padda upp den. Och den är inte hämtad. Det är inga klonad utan det är alltså en speglad, men vi har delat på dem. Så jobbar man med om du ska jobba i Part Design och spegla i Part Design. Nu ska vi titta lite grann på hur man jobbar i Part Workbench med spegling. Vi går in i Part Design igen. I nästa genomgång utav Part Workbench. Jag har skapat en platta. Jag har skapat på den en cylinder. Jag har lagt dit en rektangel och jag har klippt ut en slott. Och varje moment har jag döpt om här ser ni. Platta, cylinder, rektangel och slott. Och då ser man lilla markeringen här uppe att det är ju då en, vi kan ta markeringen så ser ni att det är en pad-ikon och där är då en klippverktyg eller pocket-symbol. Men vi går in och tittar lite grann i Part Workbench som ser ut så här. Vi ska ta och titta på slott där. Så där vi har allihop ligger. I spegling när det gäller då Part Workbench. Där gör man så att man har ingenting markerat på vänster sida. Utan man väljer helt enkelt speglingsverktyget här uppe. Och då kommer det upp en lista på höger sida ser ni. Och scrollar jag ner nu så hittar vi platta där. En pad-ikon. Vi har gjort en cylinder. Och vi har gjort en rektangel. Och en slott. Så här ser man de här gula och den blåa. Om jag nu vill spegla. Jag skulle säga också att jag har lagt den då. Om man tittar på Origin. Så har jag lagt den också 10 millimeter ifrån vertikala linjen. För att ni ska se att det funkar att lägga ifrån varandra så att säga. Vi tar och släcker Origin sådär. Och här gäller ju då moment. Först har jag gjort en platta och den ligger där uppe. Så väljer jag platta. Jag går in och väljer Select Origin. Jag väljer XZ. Och trycker OK. Då ser ni, då tar den bara plattan och flyttar den motsvarande 10-20 millimeter ifrån. Men däremot så kan jag fortfarande jobba med den, högerklickar, omvandla och så flyttar jag den dit exempelvis. Så det är alltså en separat produkt. Vi tycker okej där och sen går vi in på och spegla igen. Och så scrollar vi ner och så vill jag ha en där som kommer i nästa ordning som är cylindern. Men där fanns ju redan plattan. Så väljer jag nu cylinder. Jag väljer XZ och trycker OK. Så kommer plattan och cylindern. Vi tar och flyttar den lite också. Omvandlar. Och lägger den där. Och sen tar vi igen. Fortsätter och speglar här. En håller på. Nästa var ju rektangeln.
Det innebär att den tar liksom i tur och ordning vad jag har gjort i tidslinjen så att säga. Så väljer jag rektangeln och så går vi in och väljer X, Z-planet. Okej. Men det ni ska titta också på, den blir ju faktiskt speglad också. Inte bara att den flyttar den är ju speglad också. Och vi fortsätter och gör sista. Vi går ner och tittar på slott också. Och den väljer jag då i XZ, eller YZ-planet. Så ni ser att den blir speglad. Det man ska tänka på nu, om jag nu fortsätter att bygga på den här detaljen. Låt oss säga att vi väljer slottdelen här borta. Jag markerar den. Och så bygger jag då vi lägger en ny sketch där. På plan yta. Okej. Och så lägger vi då vi kan ta en hexagon där. Och close. Vi väljer sketchen. Vi tar och paddar upp det med det här verktyget då. Extruera. Och vi väljer 5 mm bara där. Och trycker OK. Det som händer nu, det är att den här ligger inte... Ni ser att det är lite vita streck runt omkring. Det betyder att den här ligger inte insmält i produkten. Så om jag flyttar slott så ser ni, den ligger inte fast. Den ligger som en detalj bara ovanpå alltihop. Och det gör det att då måste man smälta ihop de här två. För att det ska fungera. Så exempelvis om jag tar och flyttar den lite. Tar och omvandlar. Så kan jag flytta även den här delen. Separat. Vi lägger den där uppe. Och trycker OK. Sen väljer jag då slott. Och jag väljer extrude. Som är då den här lilla hexagon. Och så går jag upp till det här verktyget som betyder förening. Då får man här borta en fusion som det heter. Högerklickar där. Omvandlar. Då har jag smält ihop produkterna. Dels kan man flytta då var för sig. Om man vill placera om dem. Okej. Om jag nu går in i Part Design. Där vi startade. Så går vi in i Part Design. Då ser vi att Fusion ligger där färdig, insmält och klar. Om jag nu jobbar med de här detaljerna så är det ingen kropp här. De ligger utanför. I Part Design så krävs det att man jobbar med part. Eller med en body, förlåt. Så om jag går in på den här nu och så väljer jag att jag ska lägga en ny sketch, då får jag en ny information. Att man gör en oberoende kopia, skapar korsreferens eller gör beroende kopia. Jag ska gå igenom det här vid nästa tillfälle, vad som menas med det här. Så jag tar det inte nu, utan nu ska jag fokusera på det här med att spegla. Så vi trycker cancel där. Om du ska jobba i Part Design så rekommenderar jag återigen att du skapar en kropp. Det innebär att du trycker på kropp och så kan vi döpa den där exempelvis till slott. Kan vi döpa den till. Och nu har vi gjort en fusion, där ser ni, en slott. Så då kan man ta den och flytta in den i bodyn. Och då får man en base future. Högerklicka och så kan man då döpa om den till en test bara för att visa
Jag går inte längre än trycker test bara. Nu om jag däremot går in och väljer att jag vill lägga en skiss där. För då kan man välja nämligen här att klicka på aktiv body. Så det är jätteviktigt när du ska lägga någonting på produkterna att det är en aktiv body du jobbar med. Nu är den inte aktiv, ser du. Högerklicka, aktivera. Då får man en lite mörkare text där. Och så vill jag lägga en skiss där. Klicka på sketch. Och så lägger vi en slott på det. Vi tar och drar in den så att den ligger på kroppen sådär. Trycker OK. Och så tar vi och paddar upp den. Vi kan titta på sketchen igen. Drar ut den en bit utanför. Close. Då ska vi titta på tredje alternativet då. Att vi jobbar i Draft Workbench. Och återigen så har jag skapat produkten då i Part Design. Nu kan du absolut också gå in i Sketcher och skapa en produkt. Du behöver inte skapa en body. Utan man kan starta ett dokument, starta Sketcher och så jobbar man med de här tre ändå. Man behöver inte ha dem i en body alls. Men eftersom frågan var från början som jag fick på mail, hur delar man på en produkt i Part Design som man då har speglat eftersom de smälter ihop där. Men nu tittar vi på hur man jobbar i nästa arbetsbänk som heter Draft Workbench. Och här finns det ju flera olika alternativ att jobba. Dels så kan man ju spegla produkten. Och sen kan man även klona den i den här Draft. Det kan man inte göra man kan klona en produkt såklart i Part Design också. Men att spegla den kan man göra här. Det här finns det en funktion så du kan spegla en klon. Men vi ska titta först nu då hur man speglar i Draft Workbench. Till vänster återigen så ser vi då pad står där. Vi döper om den där till platta. Så vi ser vad vi håller på med. Vi döper om nästa till hexagon. Ska vi göra. Hex skriver jag bara där. Hex bara så vi vet vad det handlar om. Och pocket är ju den här slott som vi har haft ur där. Vi ska ta och tända en grid först. En här nere. Den tänds automatiskt när du har startat. Så att, men jag släckte ner den när jag har gått igenom det här. Det du ska göra först och främst det är att du går upp och tittar på den här listan här uppe. Var den här ligger placerad. Här står det topp. Men för säkerhets skull så klicka på den en gång och markera topp här. Så att vi låser fast den. Så att ibland kan det vara så att den flyttar sig och hamnar snett. Men nu ligger den rak. Och tittar man noga då så har jag flyttat den. Jag har ju lagt upp den 10 mm ifrån. Varje liten ruta här är 10 mm. Och då ligger den ju som den ligger i origin. Så tänder jag den här så ser vi att den ligger exakt 10 mm ifrån. Sen släcker vi. Speglingsverktyget här fungerar så här att här kan du markera själv vad du vill, vilken ordning du vill ha. Så om jag nu vill bara ha plattan, inte de här två, hexagon och slott. Markera platta, tryck mellanslag. Då ser jag att då får du bara plattan. Se till att de här 4 är ibockade. Hänglåset, snap endpoint, midpoint och centerpoint. För om jag lägger musen över så ser ni att det tänds när jag väljer spegling. Då ser ni att det kommer en liten ikon och sen en liten röd markering där att han träffar centrum. Och där har vi också midpoint, ser ni. Och går jag ut på kanten så tänds
nästa ikon, endpoint. Så väljer jag midpoint och klickar. Och så kan jag vrida produkten, ser ni. Där klickar de ihop. Och trycker enter. Då har jag speglat den här produkten. Och den ligger separat här. Platta speglad, ser ni, kom namnet också. Om jag nu vill ha plattan plus hexagon så klickar jag på markera hex där. Trycker enter. Då ser ni att då får jag den. Och den vill jag spegla åt andra hållet. Klicka på spegling. Markera den först så. Och då ser ni att då kommer den där. Och så drar vi upp den så han klickar ihop där. Och så tar vi sista som är då pocket. Markera den. Så att den är markerad. Klicka på spegling. Så kan man gå hit ner. Och så väljer man sådär. Där har vi speglat dem i olika led eller på olika sätt var man sätter den någonstans. Sen ska jag passa på att visa här uppe också att man kan klona produkten. Och när man klonar den då landar den ju exakt likadant. Så vi tar och gör så här att vi klickar på den första som är då pocket. Vi markerar den och så klickar vi på klon. Då ser ni, då kom klonverktyget fram där. Högerklickar, omvandla och så drar vi ut den, ser ni. Då landar den ju likadant. En klonad produkt alltså. Däremot så finns det då ett speglingsverktyg på den här. Om man klickar på pocket så står det skala längst ner. Och det kan man ju då välja att skala den på olika sätt. Så om jag nu väljer exempelvis minus där. Minus 1 på x. Då ser ni, då har jag vänt på den. Så att den är speglad. Vi ska ta och flytta på den där. Och så tar vi pocket. Omvandlar. Och då ser vi att den är speglad mot originalet. Och när det är klonat som ni vet så är det så att det är ju, bygger jag på, nu har jag klonat hela vägen här. Så om jag markerar den bodyn som är klar, högerklickar där. Och så går jag in i Sketcher. Markerar ytan, klickar på Sketch. Och jag vill lägga på den här plana ytan som jag har markerat. Och så lägger vi en lite större hexagon där. Trycker Close. Och ser ni, då ligger sketchen där nere. Markerar den. Går in i Part Workbench. Och så paddar vi upp den. 5 mm tar vi. Okej. Och då är vi tillbaka som ni såg, samma som förut i Part Workbench. Om jag väljer att flytta bodyn så ligger den inte låst fast. Utan då får jag gå in i Part Workbench. Och som ni ser här uppe, vi tycker okej där. Det går alltså inte att padda upp den i draft.
Då markerar man först och främst pocket, alltså produkten. Och så kontroll, extrude. Och så tar vi förening. Och så får man en fusion där. Där har ni lite grann hur man kan jobba med spegling då i olika arbetsbänkar. Så varianterna är många, men jag kommer tillbaka med nästa film väldigt snart. Tack och hej för att du lyssnade.